Macke Anka och hans vänner. Nu ska du få höra Kalle Kanin och Macke Anka och Musse Mus hängde alltid ihop. Och de var de allra bästa vänner. Och ingen av de tre tyckte om vatten. Macke Anka, som egentligen borde tycka om regn och vattenpölar. För Anka gillar ju att simma omkring i dammar. Han tyckte mindre om vatten än Musse och Kalle tillsammans. En vacker sommardag gick de tre vännerna ut med en stor matkorg och satte sig på ängen. De åt och sjöng och skrattade och berättade alla roliga historier som de kunde. När solen gått ner och de hade packat ihop sin korg skulle de tre bege sig hem igen. Först gick de hem till Acke Anka. Han gick genast och la sig och snart sov han ljudligt. Kalle Kanin och Musse Mus var inte sömniga. Därför gick de inte raka vägen hem utan tog en omväg runt dammen. Acka en busskamrat, sa Musse. Fast jag har aldrig någonsin sett honom simma i dammen, mumlade Kalle Kanin och rynkade nosen. Musse Mus nickade. Man tycker då förstås att han borde kunna simma när han är en anka. Jag skulle önska att Acke kunde simma, suckade Kalle Kanin. Vi borde göra något åt saken. Varför inte? Sa Musse. Och så viskade han i Kalles öra. Och till slut nickade Kalle och såg ut att vara med på noterna. Hela den natten arbetade Kalle Kanin och Musse Mus. De sågade av stockar och hamrade i spikar och band om snören. Och de hade väldigt bråttom. Och just när solen gick upp var de färdiga. Kan du tänka dig? De hade byggt en fin flotte med tre säten och två åror att paddla med. Nu, sa Kalle Kanin. Nu går vi hem till Maj och äter frukost som hastigast. Musse och Kalle lagade i ordning pannkakor åt sig och åt dem med honung till. Och när de hade ätit och var mätta och nöjda skyndade de sig arm i arm ner till stranden igen. Och nu, pep Musse, nu ska vi sjösätta flotten. De släpade och drog och det dröjde inte länge förrän flotten flöt på vattnet i ankdammen. Musse slängde ombord årorna, tog ett djupt andetag och hoppade själv efter. Kalle Kanin tyckte att det här var lite otrevligt, men han hoppade han också och hamnade mitt på flotten. Nu ska vi åka och väcka Acke, sa Kalle Kanin till Musse när de märkte att de satt i säkerhet på flotten. Så tog de var sin åra och paddlade bort i Säven där Acke Anka bodde. Ännu var det tidigt på morgonen och inte en anka var vaken. Hallå Acke, ropade Kalle Kanin så högt han kunde. Acke kom utvägande ur sitt hus och nattmössan hade han fortfarande på sig. Han blinkade och trodde inte sina ögon när han fick se sina två vänner. Vad i all världen, snattrade han. Vi har en flotte med oss, pep Musse. Det är vi som har byggt den. Och så ropade Musse och Kalle på en gång. Kom med oss ut och segla! Akta dig vad det är kul! Ja, jag vet inte just, sa Acke Anka och gick några steg bakåt. Jag har inte klätt mig ännu,
Och ingen frukost har jag fått. Och jag har inte velat min säng. Jag har massor av saker att göra. Strunta i bäddningen och allt det där andra. Ropade Musse glatt. Du behöver inte klä på dig. Kom som du är. Och frukost kan vi äta ute på ön. Men Acke Anka fortsatte att ta sig tillbaka från vattnet. Nej, men Acke! Ropade Kalle. Kom nu! Nej! Sa Acke tjurskalligt. Han stod mitt i strandens vass. Men då blev Kalle Kanin så arg att han tappade sin åra och hoppade högt i luften. Och han kom ner på flotten igen med en sådan duns att den välte. Både han och Musse och årorna kom i vattnet. Hjälp! Hej, Musse. Jag kan inte simma. Inte jag heller. Skrek Kalle Kanin. Hjälp! Hjälp! Acke Anka tyckte inte bättre om vattnet nu än tidigare. Men hans båda vänner höll på att drunkna. Så han plumsade ner i dammen och simmade rakt ut. Han drog upp den småspottande Musse ur vattnet och satte honom på flotten. Och sen hjälpte han upp Kalle på flotten också. Medan Musse darrande såg på. Öron, Acke! Hejp, Musse! Du måste rädda öron också. Acke Anka simmar iväg efter årorna. Och just när han gjorde det kom de andra ankorna ner till dammen för att få sitt morgondopp. Och de skvätte och stänkte. Och de fick se Acke simma där. Precis som om han aldrig hade gjort annat i hela sitt liv. Nej, men titta på Acke! Snattrade så högt de kunde. Han är i vattnet. Titta på honom. Han simmar. Det är just vad jag gör det. Ropade Acke. Och alla de andra ankorna tittade beundrande på honom. Och Musse och Kalle var så glada att de inte ens tänkte på hur våta de var. De småskrattade och tyckte att det här hade de klarat riktigt fint. Acke är en bussig kamrat, sa Musse. Och det höll Kalle med om. Han är bussig och kul och han är inte rädd av sig, sa han. Och där kom just Acke Anka simmande fram till sina båda vänner. Det fina är att han simmar bättre än någon annan anka i hela dammen, sa Kalle Kanin. Snipp, snapp, snut, så var sagan slut och nu ska små barn gå och sova.